Vi valde att se till att begränsa smittspridningen så mycket som möjligt. Och vi var aldrig inne på någon strategi där vi skulle uppnå någon flockimmunitet. Det fanns... Vi har inte haft någon strategi och vi kommer inte ha en strategi som säger vi tycker det är okej med viss smittspridning. Vi ska pressa ner smittspridning så mycket som det bara går. Men då... Och som vi har gemensamt landat är att vi har hittat en nivå på åtgärder där vi bromsar smittan så mycket som möjligt. Flockimmunitet är the way to go. Det var många som lyssnade på statsepidemiologen som tidigt talade om att vi skulle uppnå immunitet mot covid-19. Mycket talar ju för att vaccin, det ligger rätt långt borta. För först ska man ju liksom få fram ett som fungerar. Därför talar ju väldigt mycket för att innan vi kommer dit så kommer vi ha den här immuniteten i befolkningen. All epidemiologists you talk to will agree that herd immunity is the one thing that will eventually slow down the spread of this virus. Advising Anders Tegnell at the Swedish Agency for Public Health. And as far as the rest of the population is concerned, we just allow it to pass through the population. Essentially. Essentially. Yes. Which is, I mean, I know that it's now... Herd immunity, yes. That's what's commonly understood by what we call the herd immunity strategy, basically. Yeah. Strategin, ja, det menar jag är den rätta. Men strategin, ja, det menar jag.